För jag vet vad riktig kärlek är. En gång träffade jag en flicka som hette Lena. Hon kom från Moskva. Jag hade fått följa med en kulturförening från Göteborg. Och vi hade fått ståla från statens kulturråd. Mycket stålar. Och vi hade med oss allt. Ljus, PA, instrument. Vi skulle minst visa ryssarna vad teknik var. 40 stycken bröder som satt på planet. Jag kände glasnost, perestrojkan och murar som föll. Och jag skulle representera svenskt kulturliv. Och fy fan vad vi söp! Vi drack pepparvodka, champagne och åt rysk kaviar och vi växlade svart. Och för att tjäna ännu mer pengar på ryssarna fixade vi så att vi fick bo hemma hos dem. Och vi gick verkligen in för att äta dem ur huset så att vi skulle ha med oss mycket rubler hem. Stod vi där vid bussen och blev mötta av våra värdfamiljer och jag skulle få bo hos Lena. Och jag kom ihåg första gången på väg hem till Lena. Vi satt på tunnelbanan. Hon satt där och jag satt här. Vi åkte förbi stationerna. Tände åt platsen. Där gick vi av. Och jag hade två stora tunga resväskor. Som Lena ville bära åt mig. Och det fick hon. Och vi gick in i en stor svart tunnel. Och jag hade mina svarta amerikanska boots på mig. Och Lena hade träskor med stålhätta. För hon arbetade vid järnvägen. Och vid slutet av tunneln så såg vi Lenas hem. Hon bodde högst upp. Och vi gick in i huset. Och vi började gå. En hiss, en hiss. Varför har de ingen hiss i det här jävla landet, tänkte jag. Väl framme vid dörren var Lena jättesvettig. Och hennes mamma öppnade dörren. Och vi gick in i vardagsrummet. Och Lena tog fram en bok. Hon frågade mig om jag hade läst Astrid Lindgren. Nej, jag kommer från Angered, sa jag. Hon tyckte Pippi var bäst. Och jag fick lära mig att glasa krasivi betyder vackra ögon. Och jag lärde Lena att säga öga, öra, näsa, mun, trollstav. Och kärleken har inga gränser. Men bor man i Moskva. Jag var tvungen att åka hem. Och på flygplatsen grät Lena och hon sa min trollstav.